Då är det 16 svar på motion om att Helsingborgs stad ska ha ett äldre ombud. Och första talare är då Claudia Velasquez, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack. Vänsterpartiet lämnade in en motion som föreslår att staden ska återinföra rollen som äldre ombud. Motionen lämnades in i april 2021. Jag yrkar på att motionen ska bifallas i sin helhet. Vi vill att de äldre i Helsingborg ska ha ökat inflytande och att ett äldre ombud ska bevaka deras intresse och rättigheter inom stadens alla verksamhetsområden. Mellan 2008 och 2020 fanns denna funktion och vi har goda grunder för att hävda att behovet av ett äldre ombud fortfarande finns och att verkligheten talar för att behovet är större idag. I svaret på vår motion anser ni som styr staden att seniorrådgivningen genom kontaktcenter är tillräcklig, men vi håller inte med. Staden borde aldrig ha avverkat en uppskattad och behövlig insats. För inte så länge sedan kunde vi läsa hur de äldre som besöker träffpunkten Söder inte längre kommer att få lokalen bemannat på helger. Detta är bara ett exempel på ett beslut som inte förankras hos de äldre och mycket tyder på att flera försämringar kommer att genomföras eftersom vårt omsorgsförvaltning, liksom andra förvaltningar, får för lite pengar varje år och för att välfärden generell inte prioriteras i våra tider. Ett äldre ombud behövs alltså mer än någonsin. Äldreombudet skulle kunna stärka de äldres röst och spegla deras behov och intressen. Vi vill att ett äldre perspektiv ska finnas med i all stadsplanering och nybyggnation. Likaså att alla äldre ska ha god tillgång till aktiviteter och mötesplatser. Denna funktion kan tillsammans med stadens nämnder och bolag, kommunstyrelsens pensionärsråd samt andra myndigheter och frivilliga organisationer arbeta för att tillvarata de äldre personers intresse och rättigheter. De ska även kunna möta de anhöriga och lyssna in. I detta uppdrag ska också ligga att omvärlds bevaka frågor som är viktiga, öka kunskap och verka för hälsofrämjande och förebyggande insatser som kan öka tryggheten och delaktighet. Vårt omsorgsförvaltning har beskrivit de uppgifter som ingick i funktionen som äldre ombud. Dessa var rådgivning, stöd och vägledning, men också hjälp med att framföra klagomål och synpunkter. Äldreombudet hade en fristående och självständig roll i staden. I yttrandet står det också att förvaltningen ser positivt på att en central funktion som äldreombud återupptas i staden. Det tidigare arbete som äldreombudet utförde, skriver de, var uppskattat och det fanns väl fungerande arbetsformer. Remissyttrande från kommunala pensionärsrådet visar stark stöd till motionen. De skriver att 25% av stadens invånare är seniorer och många av dessa är ensamma och utan anhöriga som kan hjälpa till. Mellan 6 och 7 av dessa personer har av olika anledningar inte tillgång till internet. Pensionärsrådet kräver en mogen person som liksom tidigare kan hjälpa till att hitta rätt instans och som i nära kontakt med rådet kan framföra synpunkter. Det finns kommuner som har kommunalråd, skriver de, och deras enda uppgift är att sköta äldrepolitiska frågor. Och de säger så här, jag citerar, det är en skam för Helsingborgs stad att inte ens ha ett ombud. Som ledamot av Vänsterpartiet yrkar jag därför att en funktion som äldreombud inrättas för att på en statsövergripande nivå bevaka de äldres intresse och rättigheter inom stadens alla verksamhetsområden, bidrar till att öka kunskapen om äldres situation och behov och svarar för information, rådgivning och omvärldsbevakning. 2. Att äldreombudet vartannat år lämnar en rapport till kommunfullmäktige om sin verksamhet och om de frågor om äldres levnadsvillkor som ombudet bedömer att kommunfullmäktige behöver ha kännedom om. Tack. Och då går det till Claudia Velasquez, Vänsterpartiet. Det var så att 25% av befolkningen i denna staden är seniorer.
Det är de som har byggt landet, välfärden, i sina bästa tider. Så, det ena utesluter inte det andra. Att det finns kommunala rådgivare på kontaktcenter, jättebra. De kan fortsätta finnas, de kan fortsätta ha speciella kunskap om olika områden. Och då kan det också finnas ett äldre ombud som på ett självständigt sätt, att inte samma sak som en tjänsteperson, på ett självständigt sätt tillvarata de äldres intresse. Varför ska det inte kunna finnas båda två funktioner? En väg in, Ulrika. Ja, mycket talas om att det är jättebra med en väg in. Försök komma i kontakt med din bank eller med din socialsekreterare eller din LSS-handläggare med en väg in. Du kommer aldrig fram. Så vi ska inte bara säga att det fungerar. Det passar inte alla människor. Vi är olika, väl? Vi är individer också, eller hur? Vi har olika behov. Och de äldre är också individer som har olika behov och som kan verkligen få hjälp av denna äldre ombud. Och det är inte vi som ska tala om för dem hur de ska ha det. Det är från intresseorganisationer, från deras röster. Det är det som sanningen finns. Inte vad vi kan föreställa oss för att spara på mera pengar. Jag blir rädd när jag hör detta. Jag blev rädd när jag såg att vi i förvaltningen, i nämnden, försökte få till en ändring i detta beslut att de äldre på Söder inte ska kunna komma på helger och ha det bemannat i den lokalen som de besöker. Och det var en så litet beslut, alltså en petites, bara några hundra kronor som skulle snålas av en insats som var värdefull. Jag blir väldigt rädd. Om det snålas med sådana insatser, tänk hur det ska bli för de äldre och för alla andra grupper som behöver stöd. Så, bifall till vår motion. Och ni har en möjlighet där, andra partier, att hjälpa oss med detta, för detta är bra. Och det ska inte vara en prestige och det ska inte bara sägas nej för att det är oppositionen och speciellt Vänsterpartiet som säger det.